Ja, den är mycket bättre. Ja, för där fick jag den på plats. Mitt namn är Maria Therese Engel och min mission i livet, det är att försöka få två individer till att fungera som ett, till att få häst och ritter till att dansa ihop. Och det tänker jag att man kan göra genom att skapa förståelse för människans egen kropp. Det stora målet, det är att främja prestation, men samtidigt bibehålla hälsa och hållbarhet i bägge individer. Så vad den optimala sitsen är, det är ett fantastiskt gott spørsmål. Och det är heller ingen enkel svar på det. Optimal sits handlar om hästen, om ryttern och hur de ska samhandla, vilken gren de väljer, om det är hoppning, dressyr, fälttävling, så är det helt avhängigt av de olika parametrarna. För mig så handlar det om att finna goda koordinativa lösningar. Det handlar inte om att tänka att det ska att alla ska passa in i en ramme. Det handlar om att man måste finna den lösningen som gör att din kropp kan samhandla gott med hästens kropp. Och där är det en del grundförutsättningar som ligger till rätta. Man måste förhålla sig till anatomi och fysiologi och fysik och inte minst biomekanik som är grundpilarna för att man kan kunna snacka om sits i det hela tatt. Och det måste man ha väldigt till grund när man börjar att putta ett människa in i en ramme och sätta begränsningar för hur den ska sitta. Och för mig så handlar det om att göra ting enkelt för människan. Inte tänka att man sätter det in i positioner som gör det komplicerat att röra sig och beväga sig. Det handlar om att skapa enkelhet i systemet. Och då måste man stabla sina legoklosser. Jag älskar att tänka människokroppen som legoklosser. Vi alla har byggt lego en gång i livet. Och det att putta klossarna i position som gör att de enkelt kan få lov att beväga sig på den måten som är mest hensiktsmässig för de två individerna. Den optimala sitsen för mig är när jag kan reglera tempot med min sits och påverka hästen med den. Jag tror att en optimal sits består av att man inte stör hästen. Att man sitter rakt upp och ner lodrätt och kan vara följsam i en avspänd sits. Jag tror att en optimal sits är en sits som stör hästen så lite som möjligt och som hjälper hästen i största möjliga grad. Det är många ryttare som har ont i nacke och rygg, och om vi kan sitta på ett sätt som är mer skonsamt för vår kropp så tror jag att det kommer utveckla oss och göra oss friskare. För mig, jag skulle vilja säga för mig vad en optimal sits är, det är att du kan inverka på din häst på ett symmetriskt sätt och att du kan göra det på, jag skulle vilja kalla det ett fysiologiskt optimalt sätt. Det betyder att du gör det utan att du, varken du eller hästen egentligen riskerar skada. Vilka som är de mest vanliga balansproblemen hos ryttarna handlar stort sett för mig inte egentligen om vad som är balansproblemet. Balans kommer alltid ut från position. Så att ofta så börjar man då snacka om vilka positionsproblem är det ryttaren har som gör att den inte klarar att hålla balans. Man ser olika individer med olika asymmetrier hela tiden och det fascinerar mig hur många möjligheter som existerar. De vanligaste problemen i sitsen tycker jag definitivt är att ryttaren viker sig in i sidan, glider ut och sen åker sadel och allting med, så blir det en sned häst och en sned ryttare. Och en häst som inte spårar på rakt spår. Det vanligaste problemet som jag ser när jag är ute och tränar, det är ju ofta huvud på sned, sitter snett i sadeln, inverkar med benen olika, handställning. Det är väldigt många olika problem som man ser. I det ögonblicket foten får detta in, så börjar knäet och söka inover, så börjar höften och detta ner. Och så finns det många måter att kompensera för en dålig balans i fot, ja. I överkropp. Mina svagheter just nu har varit att jag gärna flyttar mitt bäcken så att jag fördelar vikten så att sadeln glider till höger. Så jag behöver jobba mycket på att få tillbaka mitt bäcken, sjunka ner mer i sadeln och komma fram lite med bröstet. Jag analyserar min sits både om man säger en felanalys, vad är det som inte går bra, vad kan det bero på. Jag märker ju också, jag har en gammal knäskada och jag har ju märkt att jag har varit sämre i det benet. Men nu med Maria Therese kunskap så har jag förstått att det kanske ligger högre upp
att det ligger i då överdelen som har blivit sned på grund av att jag har balanserat på ett annat sätt och undvikit att belasta då den här som en gammal skada som jag inte har några besvär av längre, men jag tror att det hänger kvar sedan så långt tillbaka.